Hej och välkommen till våran historiepodd. Det här är Selma och Lin. Catherine Mary Knight, en australiensk kvinna som föddes 24 oktober 1955. Hon är idag 63 år. Hon är uppväxt i Tenterfield, New South Wales i Australien. Hon sitter för livstidsfängelse utan försäkring på Silverwater Women's Correctional Center. Hennes brott anses att vara den mest skruvade morden i Australiens historia. Hennes pappa, Ken Knight, var en våldsam man och våldtog hennes mamma Barbara Rogan flertal gånger. Barbara gav även sina döttrar intima detaljer om henne och Ken, hur hon blivit behandlad av honom och även hur mycket hon hatade män. Catherine hade inte så bra relation med familjen, speciellt relationen med pappan. Hon hade alltså en tuff barndom. 4 år efter hon hade hoppat av skolan gifte hon sig med David Kellett vid 19 års ålder. Hon fick ett barn med David och blev galen av det. Bland annat så lämnade hon sin dotter Melissa på tågrälsen. Men en man såg henne och räddade henne precis innan tåget skulle komma. Hon tog också en yxa och hotade att döda flera personer. Några dagar efter så skar hon en kvinna i ansiktet. Hon tog även en liten pojke som gisslan och till slut avväpnades hon av polisen. Hon fick sitta på sjukhuset ett litet tag efter detta. Men deras relation tog så småningom slut. Hennes nästa man hette David Saunders. Men han var en mer brutal man. Skar av halsen på hans 2 månader gamla hundvalp för att visa vad hon kunde och att om han någonsin skulle ha en affär med någon annan. Men honom fick hon ytterligare ett barn, Sarah. Men det slutade när Catherine försökte döda honom genom att hugga honom med en sax. Den tredje mannen, John Chillingworth, varade i 3 år. Och med han fick hon även en son, Eric, innan hon lämnade han för John Price. John Price hade 3 barn från ett tidigare äktenskap, varav det yngsta bodde med sin mamma. I början gick deras äktenskap bra. Han hade ett bra betalt jobb som gruvarbetare och hans barn gillade också henne. Men när hon föreslog att de skulle gifta sig tackade han nej och hon blev våldsam. Och gjorde så att John fick sparken från sitt jobb genom att hon skickade en videofilm på saker han påstått stulit från jobbet till hans chef. Han kastade då ut henne från huset. Han fick tillbaka sitt jobb igen och flyttade in igen några månader senare. Men John stod fortfarande fast vid sitt beslut om att inte gifta sig med henne. På morddagen så hade Price gått till domstolen och fixat en arresteringsorder på grund av hennes våldsamhet. Men Price gillade fortfarande deras sexuella relation, så kvällen innan hade de legat med varandra. Efter detta så somnade Price och minuter efter började Knight hugga honom i bröstkorgen och i ryggen. Även fast han hade skador så lyckades Price fly från sovrummet och då lämnade han en blodig väg efter sig. Han tog sig till ytterdörren men tog sig inte ur huset och dog av det 37 knivhugg han fått. Några timmar senare flådde hon honom, satte hans hud på en köttkrok och kokade sedan hans kroppsdelar, även också huvudet, och serverade det med potatis, pumpa, zucchini, kål, gul squash och sås. Och gav det till 2 av Johns barn. Efter att Price inte dök upp på jobbet så skickade hans chef någon till han och Catherines hus för att kolla hur han mådde. Hans kollega märkte direkt blodet på husets ytterdörr så han ringde polisen. När polisen dök sig upp bröstade sig in i huset och i huset så hittade de Knight. Utslagen i badrummet efter en överdos då hon ville dö. Tidigare hade Price varnat sina medarbetare att dök han inte upp på jobbet så skulle han förmodligen vara död. När polisen frågade Knight varför hon dödade sin pojkvän så svarade hon direkt att hon inte hade någon minne av händelsen som tog plats kvällen innan. Hon sitter idag ännu på fängelset utan försäkring på Silverwater Women's Correctional Center i New South Wales.